I över 20 års tid spelade Gunilla Andersson Stampes i landslaget. Känd som en bra och slitstark lagspelare, men framförallt som en pålitlig målskytt. Gunilla svarade för 56 mål i landslagsdressen. Hon har deltagit i 4 olympiska spel, 11 världsmästerskap, 2 Europamästerskap och spelat 297 landskamper. Dessutom delar Gunilla världsrekordet för flest spelade VM- och OS-turneringar. Antal vunna svenska mästerskap är 10, fördelat mellan klubbarna Segeltorps IF och Mälarhöjden Bredäng Hockey. År 2007 belönades hon med utmärkelsen Årets hockeytjej. Och nu, mina damer och herrar, invald i Svensk Ishockeys Hall of Fame, Gunilla Andersson Stampes.